Jag och Jenny gick ju i samma klass på Ballettakademi i Göteborg, 3 år genom Nej, jag var också ille. Det var mycket träning. Och... Mycket svett, blod, svett och tårar säger man. Ja, ja. Det säger man. På svenska. Jag vet inte vad han säger på norska. Jag har språkförvirrad. Nästa sång är då i andra året vi går där så gör vi, eller alla som går andra året där, lager ett korprojekt som de då har... Det är bra att ha med Jenny då, vet du. Det är bara språkförvirrad. Ja, det hoppar jag. Det är bara språkförvirrad, nej. Når fick du luft, då? Pappa, du får inte luft. Ja, vad tar vi den saken här då? Ända jag har på linsen. Men det är lugnt, vi kan kasta om hela listan om du vill. Vi kan göra som du känner. Nästa sång, den lärde jag också på grund av audition bara för 3-4 veckor sedan. Väldigt gammal god låt som heter Unwell. Jag blev sint av det. Unwell med Matchbox 20. Friends with shadows on my wall. All night I'm hearing voices telling me that I should get some sleep, 'cause tomorrow might be good for something. Hold on, feeling like I'm headed for a just a little unwell, I know. Right now you can't tell, but stay a while and maybe then you'll see a different side of me. I'm not crazy, I'm just a little impaired, I know. Right now you don't care, but soon enough you're gonna think of me and how I used to be me. I'm talking to myself in public, dodging glances on the train. I know they've all been talking about me, and I can hear them whisper, and it makes me think there must be something wrong with me. Out of all the hours thinking, somehow I lost my till slut då. Tack. Snyggt.